lite grejer han gjorde i Båstad i somras. Nu är det här är olagligt förstås. Mycket olagligt. Det är lite skakigt så här. Nu upp i 300 där. Ja. Där passerar 336 här nu. Det är en kollega till dig där. Ja, nu vänder han sig om på cykel. Och gestikulerar då mot... Är det här vanliga grejer att folk gör såna här saker? Nej, det är inte. Men det har ju blivit en liten kultur där det finns en del som showar på det här viset.